Plötsligt rusade Percy, Henry och James emot honom. Thomas hjul darrade av förundran. Vi såg huvudstationsstjärnan flyga upp i luften. Är du okej, Thomas? Thomas såg på sina vänner. Sen såg han på den trasiga stjärnan. Jag har varit ett väldigt dumt lok. Jag ville att ni skulle önska er något. Så jag åkte inte raka vägen till huvudstationen. Jag tuffade för långt och för fort. Snälla, kan ni hjälpa mig? Thomas vänner ville gärna hjälpa till. Percy, han passade stjärnan. Henry fick tag på arbetare som lagade den. Och Thomas och James hittade Rocky. De tuffade honom snabbt till stjärnan. Och snart hade arbetarna lagat stjärnan. Och Rocky lyfte försiktigt upp den på Thomas tågvagn igen. Tack allihop! Vi måste skynda till huvudstationen. Tillsammans susade vännerna hela vägen över Rälsö. De kom fram precis i tid. Alla såg på när Rocky placerade huvudstationsstjärnan uppe på stationstaket. Och sen jublade och hörrade de när stjärnan tändes. Den gnistrade och sken starkast av alla stjärnor. Tack Percy, Henry, Rocky och James. Jag är en lyckos som har er alla som vänner. Jag är ledsen att era önskningar inte blev sanna. Min blev. Jag önskade att vi alla skulle stå tillsammans under huvudstationsstjärnan. Jag med. Och jag med. Thomas han log från fotplatta till skorsten. Hans vänners önskningar hade slagit in. Och det gjorde Thomas till ett lyckligt tåg.